Jag har runnit på. Det jag ser händer hos barnen i naturen, det är att jag ser att de växer som individer. Vissa barn har inte varit ute i skogen förut. Då kan man verkligen se att de utvecklas. Dels att de lär sig mer och upptäcker mer, men också att de blir starkare som individer. De blir mer självständiga. Sen finns det vissa barn som blir en helt annan individ när de kommer ut i naturen och man upptäcker ett helt annat lugn. Och det är så fint att det kan finnas en plats som är till för alla.